Hej. Det är lite varmt idag. Jag har redan spelat in den här videon en gång och då satt jag utan tröja, men den blev rödmarkerad. Antagligen för att jag är ful. Krippa och Linnea är ju nere i i Spanien just nu. Vad vi vet i alla fall. Och när de är där nere så brukar det bli en del fester. Vilket kanske inte heller är så konstigt. Men det som är lite konstigt är att varje gång de är nere i Marbella så snöar det. Det drar in ett lågtryck över Spanien just där och då. Häromdagen så släppte Johan ju en video där han då berättar att Krippa ska ha gjort Julia gravid. Oh. Efter det så startade Linnea live. Och då snöade det. Då snöade det ordentligt, gjorde det. Riktigt ordentligt. Alltså pupillerna på henne och räkan, de var så stora som de var på väg att lämna ögat. Det var i princip nästintill att de var på väg att sätta sig utanför ögat och täcka i hela ögonloben. Jag såg tyvärr inte den liven, men jag hade velat se den liven. Jag hade fått en del av tiden på TikTok, men att skicka meddelandet till mig på TikTok, det är meningslöst. Alltså jag har och jag får dagligen alltså mängder med meddelanden. Och går jag in och läser ett så har jag sen fått 20 nya. Så om det är någonting kan ni skicka på Instagram istället. Det är inte säkert att ni får så snabbt svar där heller. För att jag har inte notiser på mina sociala medier. Men däremot så har jag fått klipp skickat till mig. Däremot så har jag fått klipp skickat till mig från den här liven. Och lite bilder från Julia Pohakas Instagram som vi ska titta lite på idag. Det kan bli väldigt intressant. För jag har en liten intressant tanke kring allt det här med den så kallade graviditeten. Som jag gärna vill dela med mig av. Kanske inte borde. Kanske borde. Det kan gå åt helvete. Det kan bli kul. Men innan vi gör det så vet man vad jag brukar säga. Safety first. Always. Men idag så krävs det lite mer än en cykelhjälm. Foliat. För om man ska titta på det här, då krävs det resurser kan jag säga. För vi behöver extra mycket skydd i tider som detta. Speciellt när vi ska kolla på de här tre. Ah, jag tycker det är så fantastiskt. Jag får lite klipp skickat till mig kring Julia också. Alltså ja. De här tre, vilken trio va? Vilken trio? Det är ju inte direkt att man kanske blir så här superförvånad med någonting de här tre säger överhuvudtaget. Eller gör för den delen. Så vi ska faktiskt kolla lite idag. Och så får vi se om vi lever sen. Så håll i hatten, ta något trevligt att dricka. Jag dricker en trevlig nocco. Vi ska börja med ett klipp från Julle här. Varför skulle någon människa, då säger verkligen någon människa, ljuga om att man har fått ett missfall? För ljuger man om en sån sak, då är man riktigt psyk i huvudet. Nu ska vi doppa tårna i det här. Han gick ut och sa att Julia ska ha blivit gravid. Och att det är Krippa som ska ha ställt till detta spektakel. Jag skickade till honom för ganska, inte jättelänge sedan, men ett tag sedan och frågade vad det var han skulle gå ut med. Då berättade han det för mig. Hear me out now, okay? Please sit down, be quiet, Anders a little bit and let it sjunka in before you go berserk in the kommentarfält. Julia påstår sig vara gravid eller ska ha varit gravid. Och sen fått missfall. Förmodligen det mest psykiska en kvinna kan vara med om. Men! Jag har ju fått lite inside information så att säga. Att Julia har ju faktiskt ringt till en person. Och gråtit över hur mycket hon saknar Kristoffer. Hur mycket hon älskar honom och allt vad fan det nu är. Vilket inte heller är så länge sedan. Men hon har inte berättat om det här påstådda missfallet. Och att jag säger påstådda, det är för att jag inte vet om det är sant. Det vet ingen av oss om det är sant. Jag tror inte han ljuger. Absolut inte. Det är inte det vi sparkar på här. Nu kollar vi bara på vad det är. Hon berättar inget för Krippa. Inte för någon i sin familj. Men hon saknade Kristoffer och älskade honom otroligt mycket. Hade inte det varit det ultimata kortet? För att eventuellt få tillbaka honom. Let it fly. Breathe in, låt det sjunka in before you go berserk in i kommentarsfält. Okej, okay, just. Jag bara rullar lite tankar och bollar lite med er här nu. För att det är ju det vi måste göra också. Eller? Jag har ju ingen annan att prata med för att ingen av mina vänner är intresserad av sociala medier.
Så jag måste bolla dem med er. Så jag tänker, vi bara bollish lite. Det kan vara så att hon har varit gravid. Det kanske är så att hon inte har varit gravid. Jag säger varken bu eller bä. Bara... Ja, ni vet. För det är ju faktiskt så att det hade ju varit det ultimata kortet att få tillbaka Krippish. Varför man nu skulle vilja det. Men alla har sina preferenser och sin smak. För att hon har ju börjat ladda upp på Instagram också. För att hon träffar ju en annan kille. Och det har hon ju varit ganska söp. Men han heter Andreas. Shout out till honom. Jag älskar att titta på Andreas live. Prefab Andreas heter han för er som undrar. Men håll upp den här storyn. Vill ni veta mer om min och Andreas date, så tycker jag att alla går in och följer honom. Och så har hon taggat honom. Bättre att följa riktiga män. Är inte det där liten pik i liksom njurbäckenbenet på Krippish, eller varför skulle hon lägga upp det här och skriva bättre att följa riktiga män? Det måste ju vara en pik. Det måste ju vara en pik. Varför skulle man lägga till sånt där? Jag har inte en aning om han är en man. Det jag vet i alla fall är att Krippa inte är en man. Han är någonting annat. Det könet har vi inte kommit på än. Men det känns ju faktiskt lite som att hon... Att hon kör en liten pik. Pikish. Framåt Krippish. Och Linnish. Jag tycker det är underbart. Jag älskar sånt här. Jag älskar när människor bara rent obrytt och bara för eget bevåg går ut och får sig själv och se helt dumma i huvudet ut. Nu ska inte jag vara den som är den, för jag menar, här sitter jag med en foliehatt på mig. Det här klippet har jag själv laddat ner från Gossip Krippa. Det är tydligen han, hon, det som han, de säger vi, eller hen, laddar upp väldigt mycket på TikTok. Och det är ju om Krippa och Julia och Annie och alltihopa sådär. Så jag snodde det därifrån, så vi tittar. Grejen är så här, nu ska jag förklara en sak för er jävligt noggrant, så att ni förstår vad jag menar. Hade det varit jag som hade stått där i en live, och Chloe hade börjat gråta, och jag hade skrattat, säger vi. Eller, nej, inte jag hade skrattat, för det hade jag aldrig gjort. Men om hon står där och gråter, och Kristoffer och jag hade varit ett par, då hade Kristoffer bett mig stänga av liven. Ber han Linnea stänga av liven? Nej! Alltså, säg att du är svartsjuk utan att bokstavligen säga att du är svartsjuk. Alltså, är hon fortfarande så nerkärar i honom? Varför? Jag har sagt det tidigare, du vet, kärlek, det är vackert, det är fint, det är helt underbart. Om man nu vill vara kär i någon, eller om man nu känner att man är kär i någon, så är det ju så. Förstår inte varför bara. Och jag har fortfarande inte fått hit någon psykolog i min kommentarsfält som kan hjälpa oss att reda ut detta. Det börjar brinna i knutarna, så mycket kan jag säga. Så det är dags att stämpla in nu. Hon är ju uppenbart nere i räkish. Fortfarande. Om man ska tro på vad som pratas runt omkring där jag har lite inside information, så verkar det ju som att hon har kontakt med Krippa dagligen. Men hon har sagt i en live att de inte har haft kontakt sedan det här kom ut. Bullshit! Fan, vilket skitsnack, är klart ni har det. Varför skulle de inte ha? Och jag tycker fortfarande är så fantastiskt med den här graviditeten. Ingen har vetat om, inte ens räkish. Inte familjen heller, alltså hon har inte berättat för någon. Alltså någon, ingen, no human being on this planet. Inte ens vi på den här kanalen, som brukar vara assnabba. Sen är det kanske ett väldigt tungt ämne att prata om, det ska vi inte sticka under stolen med. Det kanske inte är så jävla enkelt att haspla ut det här till någon, oavsett vem det är, men... No comments! Let it fly. Jag tror i alla fall att hon är nerkärad i räkish fortfarande. Stenhårt. Jag har mycket renare än vad ni har hemma hos er. Hej. Läget? Hej. Det var visst inte tomt det. Åh gud! Alltså jag förstår ju när man har små barn att det är ju kanske inte lönt att ens städa när de är vakna. Och att det bara rivs ut igen. Det där fattar jag. Men sitt inte och säg för det. Det har ju kommit andra bilder också tidigare om jag minns rätt.
Alltså jag tror jag börjar få solsting. Jag är så varm. Jag gick ut och eftersökte lite klipp från den här. För att Linnea och hon startade ju live. Precis som jag tidigare sa. Efter att Anjo hade släppts in. Åh herregud. Vi ska kolla lite på det, tänker jag. Och som tur är så har jag så underbara följare. Så jag gick bara ut på Instagram och frågade om någon hade. Och det var flera av er som skickade ner. Underbara. Wow, Blackberry. Wow, Blackberry. Nej, det är lugnt för mig faktiskt. Varför vill du inte ha det även för vidare? Ingen vill leva det livet. Alltså, kolla ögonen. Vad var det jag sa? Hon har ju knappt ingen ögonfärg kvar. Det är bara pupillen som syns där. Vitan är på väg att försvinna till och med. Jag frågade faktiskt, alltså, så här. Om det är någon som känner att man vill syssla med sånt här. Kör hårt. Jag blamar ingen för det. Gör det. Men starta inte en jävla live. När vi precis har gjort det. Utan mys till det hemma eller någonting. Jag vet inte, bädda rent i sängen. Kolla på Djungelboken eller Lejonkungen. Gör någonting. Men gå inte live. Jag frågade faktiskt Anja, varför väljer de att gå live när de har gjort sånt? Det enda gången de kanske blir lite mer uppkäftiga, vågar lite mer. Jag vet inte hur man blir på snö. Men det är många som har skickat bilder till mig och sagt att här har det snöat. Om det är så, det vet jag inte. Men jag har jobbat med en del missbruk. Livet ni lever. Men jag hinner inte läsa alla kommentarerna. Det livet vi lever. Tyvärr. Vi kan åka utomlands när vi vill, köpa vad vi vill, äta vad vi vill och göra exakt vad vi vill. Allt materiellt. Ingenting annat. Bara sånt som kostar pengar. Allt som har med pengar att göra. Åka vad vi vill, äta vad vi vill, göra vad vi vill. Det är ju bara pengar. Ingenting. Det var ju ingenting av värde. Ingen vill leva det livet ni lever. Ja, men vi kan åka vad vi vill. Vi kan äta vad vi vill. Snäll. Jag tror det är... Dansken tyckte att det inte spelar någon roll med massa pengar. Jag tror hon sa att det här inte var viktigt överhuvudtaget. Det sa hon ju i sin lip-video. Blir vi förvånade? Nej, det blir inte. Det blir vi inte. Det är faktiskt jävligt bra. Att vara Sveriges största snackis behöver inte alltid vara positivt. Fast nu är det så här att människor, alltså man har ju uppenbarligen någonting som människor försöker ta ifrån en. Jag kan inte rå för att jag är jävligt populär. Va? Jag kan inte då... Åh gud, vilket självförtroende gossen har. Alltså han låter nästan som Zlatan för fan. Zlatan pratar ju jämt om sig själv att han är bäst i hela världen och så vidare. Vilket han förmodligen är. Men krippa. Räkan. Från Motala eller Mjölby eller Linköping eller var han nu bor någonstans. Alltså så här, ni har ju blivit en meme. Det är ju så. Ni har blivit en meme på internet. Ingenting annat. Ni har blivit en meme. Fan, vad fan det? Det är ju det ni har blivit. Och det är ju så människor kan inte tycka att ska kolla på just er. Utan människor vill se andra kreatörer titta på er och säga någonting. Men vad fan, kör hårt, Räkish. Jag hejar på dig. Populär. Det är så jävla dåliga de här. Alltså, kolla ögonen, gott folk. Jag lämnar er med den här bilden en stund, va? Smaka på den. Låt den sjunka in lite i innanmätet. Känner ni det här? Det här är snökaos. Det är ett otroligt lågtryck som börjar dra in över Marbella, kan jag säga. Och det är så uppenbart, alltså. Alltså, när jag jobbar med missbruk... Och de hade typ så här permissioner som det kallades. Eller utevistelse, det var olika saker. Då kunde man få vara ute ett par timmar. Sen när de kom tillbaka så kunde man se liksom pupillerna var på väg att ploppa ur på dem. Har du tagit någonting? Nej, jag har inte tagit någonting. Det syns så väl. Det syns så väl. Och man behöver ju inte vara kärnfysiker som räkan är för att räkna ut det här. Det räcker ju att dra en slutsats från ballongknuten så har vi ju kommit rätt... Att hon ska komma in i liven. Luggen, han sitter ute och snackar med Kajsan.
what's up, Noda? Det är klockan 23, we are going to Puerto Banos and meet up 9 fucking people and take some fucking drink pool tonight. Men pengar betyder inte allting. Blir jag dumförklaren för? Ta bilden, bror. Alltså kolla ögonen. Alltså se. Jag trycker över Puerto Banos är det nu under augusti. Vilket lågtryck som strömmar in. Det är snökaos. Fattar ni foliehatten nu? Hon försöker inte ens dölja det. Hon försöker inte göra någonting för att det ska se mindre uppenbart. Du hade kunnat ta på dig på jävla briller eller någonting. Men nu kommer syran in, så nu ska det bli ordning på torpet. Varför blir den så här? Vänta, jag... Alltså jag blir chockad bara, jag vet inte varför, jag vet inte ens varför jag pausar. Jag tror du måste starta en egen live och sen att jag bjuder in dig, fattar du? Okej. Okay. Ja, starta en egen live så bjuder in dig från där. Visst är det så? Eller? Jag har gjort fillers i läpparna, har jag gjort. Men... Jag är så larmad! Det är mest sjukt det! Alltså det här får mig att... Det här får mig att tänka på en arbetsidiot för många år sedan. Jag skulle hämta en kille som bodde på det där jag jobbade. När jag hämtade honom. Och så såg jag på honom att han var påverkad. Han är nykter idag, by the way. Shout out till honom. Han har... Jobbar och grejer i egen lägenhet, så shoutout till honom. Men den gången, och jag hämtar honom och frågar, har du tagit någonting? Och han tittar på mig och spänner upp ögonen och bara, Simon, kolla i mina ögon. Ser det ut som jag har tagit någonting? Ja, det gör det! Det är samma sak här! Alltså, snälla någon Linnea Lundström, snälla, min gumman lilla, vad gör du för någonting? Jag har gjort fillers i läpparna, har jag gjort. Men enligt alla så har jag opererat hela ansiktet och skit. Jag vet inte riktigt när jag skulle ha gjort den. Den sluddringen skojar man inte bort alltså. Alltså det här är nästan tragiskt att titta på. De måste ju veta om att det här är det är över hela TikTok, det finns på Instagram, det finns på YouTube. Har de sett det här? Och varför har de inte kommenterat någonting? Linnea Lundström, va? Moralkompassen som pekar 17-0 samtidigt. Varför har inte hon kommenterat någonting? Hon brukar ju vara snabb. Precis som i sin LIP-video när hon skulle förklara för folk ett och annat. Och det blev det. Borde inte hon göra en video i detta nu? Just nu som är på väg att laddas upp. Där hon ska förklara för folk att så här beter man sig inte. Ja, det här var fantastiskt om hon gjorde det. Och använde sig själv som exempel. Så fan bjuder du in henne nu då? Nej, imorgon kommer det komma en liten shoppingvideo, skitman. Jag får inte missa på det. Imorgon kommer det en shoppingvideo. Ser ni det här? Vad tror ni det beror på? I leave it to you. Google is your friend. Vi bor i Linköping, inte Jönköping. Har du... Alltså jag säger upp mig snart. Jag loggar ut. Jag avsäger mig, abdikerar från YouTube snart. Det här är... Jag förstår inte hur de kan leva. Hur kan de med sig själva? Ja, jag vill ha mer. Är det någon som har mer av den här liven? Alltså, jag har fått typ 3 minuter. Någon mer gosse eller... Gosselina där ute måste jag ha spelat in. Jag vill se mer. För det var ju tydligen ett jävla liv på henne när... För Julia hade ju live samtidigt. Det fick jag ju veta efteråt såklart. Sist på bollen! Jag hade velat veta vad som sades.
då. Det här har varit trevligt. Nej, jävla snok alltså. Åh, oh, herrejävel. Alltså, det är ett haveri. Det är ett haveri. Vem ska ta hand om det här när det här fallerar? Vem ska skicka skadanmälan och sanera? Jag hoppas ni hade era foliehattar till hands. Är det så att ni inte har det så kan det vara att det blir snökaos även hos er. Lågtryck i Marbella. Lågtryck i Marbella. Lågtryck. Lågtryck. Ja, det är snö alltså. Det är riktigt snökaos. Jag har fått en så jävla bra idé efter allt det här. Och den kommer jag dela med mig av er. Inte i den här videon, men i nästa video. Jag kommer göra någonting. Jag fick en superidé. Och i och med. Ja. Ta hand om er. Puss och kram. Tack till er för lågtryck. Tjingeling.